Vi är inne i en predikoserie denna hösten som vi kallar församlingen världens hopp. Och det finns faktiskt ingenting som församlingen. Trots ofullkomlighet och brister, jag menar vi, vi, vi vet det liksom, trots ofullkomligheter och brister och saker som har gått helt fel ibland så finns det fortfarande ingenting församlingen som församlingen. Under 2000 år nu så har vi, vi har spridits, vi har vuxit, vi har frodats i de mest omöjliga miljöerna. Vi är långt ifrån färdiga men vi kan inte stoppas. Stormakter har försökt, kungar har försökt, kejsare har försökt, extrema utövare av andra religioner har försökt. Men ju mer vi förföljs, verkar det som, desto mer växer vi. Och Det är vad den här prediken kommer att handla om. Vad som är den där som gör oss så unika. När vi talar om den bibliska historien så kallas den också för frälsningshistorien. Och det är helt korrekt, vi, vi räddas från någonting men framförallt så räddas vi till något. Och vad är det vi har räddats till? Vad är det vi har befriats in i? Och det är det som får mitt hjärta att sjunga. Och det är det som jag kommer att dela med dig idag, själva grunden. För vår historia, det är en historia om en Gud som är närvarande ibland sitt folk. Det är inte en, en frånvarande Gud långt uppe igenom på en plats han inte kan ses eller nås eller så långt ifrån att han inte kan röra vid våra liv. Nej. Den Gud som är närvarande ibland sitt folk. Så låt mig kort måla lite, lite snabb bakgrund här. Nu pratar vi om väldigt stora penseldrag. Vi talar om alltså rödfärg, slabba på en, en husida penseldrag här alltså. Riktigt stora penseldrag. För historien börjar med att Gud skapar. Och redan där i sin skapelse, han är inte frånvarande, han är precis mitt i den. Han, han skapar människan, han blåser livsande in i människan. Vi vet vad som händer, syndafall, separation. Men det hindrar inte Guds plan för den fortsätter. Guds tanke med sin skapelse fortsätter. Äh, återigen stora drag här, Abraham kommer in i bilden, Jakob kommer in i bilden, Isak kommer in i bilden, Jakob kommer in i bilden. Josef, en av Jakobs söner, kommer in i bilden och då är vi plötsligt i Egypten. Och där möter vi Mose som får leda folket ut ur fångenskap in i öknen för att, vad? Fira gudstjänst. För att föra folket tillbaka i, en slags, i, en, i ett nytt förbund och i en relation. Och där möter vi en av de där fantastiska uppenbarelserna om Guds närvaro. Alltså Mose går upp på ett berg, det är dån, det är blixtar, det är härlighet, det är en, en eldstor om natten, det är en molnstor om dag, dagen. Det är en, sån där, en helt otrolig manifestation av Guds närvaro i och ibland hans folk. Via, Hoppa vidare, vi kommer till David, kung David och eh, hans son Salomo som får vara med och bygga templet. Och Mose hade tabernaklet i öknen, det där alltså portabla templet, tälttemplet. Vi har husvagnsmässa just nu på Elmia, alltså den, den portabla boningen. Eh, så Salomo han får bygga det permanenta templet. Och när du läser om invigningen av det templet så är det en fantastisk beskrivning av Guds närvaro. Prästerna kunde inte ens stå. Härligheten var så stor. Man kunde inte ens göra vad man skulle göra därför att Guds härlighet, hans närvaro var så, så påtaglig. Tiden går, kungar kommer, kungar går. Uh, vi har den här cykeln uh, här, man schablar till det riktigt och man vänder om. Man fortsätter att schabla till det och man vänder om. Uh, känns ibland som mitt eget liv. Uh, man fortsätter att schabla till det och man vänder om. Men här är det, man, sen blir det man schablar till det och schablar till det och schablar till det. Och man vänder inte om. Och vi kommer till den, den punkten då. Uh, det är väldigt tragisk beskrivning i Hesekiel kapitel 10 där, där profeten ser hur, hel, hur härligheten lämnar templet. Han lämnar steg, för steg, för steg. Det är som om Gud, jag vill inte, jag vill inte lämna men jag, jag måste på grund av all avgudadyrkan på allt annat elände som är. Jag, jag kan inte vara nära längre. Men det är den där tvekan. Jag måste men jag vill inte. Vi hör också profetröster som talar om någonting nytt som ska komma. Om ett nytt förbund och lagen ska vara i hjärtat. Då ja, det ska till och med vara ett nytt hjärta. Där Anden inte ska vara i ett tempel utan anden ska utgjutas över, över allt folk. Över allt kött, säger profeten Joel. Och sen den sista profeten i Gamla Testamentet är Malaki. Och sen tystnad. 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 Inga profeter. Ingen direkt närvaro. Inget fungerande tempel. Tystnad. Men anden väntade. Närvaron väntade. Tålmodigt. Tålmodigt. Tills ett barn bryter tystnaden i en liten avkrok i det väldiga romerska imperiet, kallad Betlehem. Där bryts tystnaden igen. En son blir oss givare, en frälsare blir oss född. Och den Gud som en gång vandrade i sin skapelse men tvingade stänga dörren för människan vandrar nu återigen i sin skapelse. Den härlighet som en gång drog sig undan är tillbaka och bryter nu igenom mörkret igen, visar sig. Och vi möter Jesus i evangelierna, vandrar, söker upp, bjuder in det förlorade till honom själv, till att följa, till att komma hem. Och när Jesus tar det sista andetaget på korset och det är fullbordat och Det som hindrat Guds närvaro bland sitt folk är nu besegrat. Synd och död och det finns en väg hem igen. Det finns en väg tillbaka in i närvaron. Och genom att tro på Jesus Kristus och ta emot vad han har gjort så får vi del av denna oerhörda nåd. Vi kallar det för frälsning. Vi kallar det för räddning, att komma hem igen, att komma in i ett liv igen, in i Guds närvaro. Ja, som jag sa i början, vi räddas från något, men framförallt till något. Vad är du räddad till, min vän? Här jag ska landa nu, för det här är pudens kärna. Vet du att varje pudel har en kärna? Alltså innanför det här fluffet så finns det faktiskt någonting. Det är svårt att tro ibland, men innanför fluffet så finns det någonting. Det finns faktiskt en liten hund där inne. Tror det eller ej, men någonstans där inne. Det är ju mjukt och gosigt och fint, men ja, det finns någonting innanför där. Så är det också med församlingen. Alltså, det fina fluffiga och alltihopa, men det finns den där kärnan i församlingen. Och utan den så blir det inget fluff. Precis. Nu ska vi gå till en text här från Johannes, första Johannesbrevet kapitel 1, verserna 1 till 4. Och det här är mot slutet av Johannes liv. Johannes evangeliet, hans evangelium och de här breven är skrivna i ungefär samma Tidsepok, vi talar ungefär 80-tal efter, efter Kristus, 80-90-tal. Och det som en slags, de här fyra verserna är lite grann som en resumé för Johannes. Han, han, han berättar i väldigt korta ordalag om resan som han har varit med på. Och han börjar, det som var från begynnelsen, det vi har hört, det vi med egna ögon har sett, det vi har skådat och rört med våra händer, om det vittnar vi, livets ord. Livet har uppenbarats, vi har sett det och vittnar om det och förkunnar för er det eviga livet som var hos Fadern och uppenbarades för oss. Det vi har sett och hört förkunnar vi för, vi för er, för att också ni ska ha gemenskap med oss och vår gemenskap är med Fadern och hans son Jesus Kristus. Detta skriver vi för att vår glädje ska bli fullkomlig. Det är som en slags resumé. Och du som läser, har läst bibeltexterna, du ser säkert här några kopplingar till Johannes evangelium och det första kapitlet från det vi kallar för Johannesprologen. Det finns väldigt intressanta kopplingar jag kommer inte gå in på det nu. Vi var inte orolig, men det är, jag skickar med den hem till dig. Läs det gärna hemma. De här verserna och också med Johannes Evangeliet kapitel 1. Men det första då som jag vill säga här, det är att du är räddad till gemenskap med Gud. Du är räddad till gemenskap med den levande guden. Och som jag sa, berättelsen om Guds närvaro kulminerar med Jesus Kristus. Och Johannes beskriver det här som det som var från begynnelsen, det eviga, nu själv kliver in i historien. Livets ord, alltså ordet som ger liv. Ordet som blev kött. För några söndagar sedan så predikade jag utifrån Matteus 16 och vems församlingen är. Och där säger Jesus i Matteus 16 och vers 18 att på denna klippa, alltså på Petrus bekännelse om Jesus som Messias, om Jesus som Guds son, ska jag bygga min församling, säger han. Och här är första gången vi möter ordet, det grekiska ordet eklesia, församling som, behöver, som betyder de som är kallade ut. De som är utkallade, men då in i vad? Ja, följ med här till Kolosserbrevet, vad Paulus säger. Att han har frälst oss från mörkrets välde, från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade Sons rike. In i sin älskade Sons rike. Vi räddas in i Sonens rike. Där han är, med all sin härlighet, in i hans närvaro. Det blir, en, det blir en annan herre i huset. Och han är inte en frånvarande regent, utan en, han är en närvarande frälsare. Och här börjar renoveringen. Guds ande flyttar inte in i färdiga hus. Han flyttar in i röckel. och renoveringsobjekt där han välkomnas. Och där börjar förvandlingen. Och jag är en av dem. Och du har säkert en liknande historia också. För Jesus är på riktigt. Vi håller inte på med lite personlighetsförbättringar eller, eller vissa tekniker för att, för att göra oss bättre som människor. Jesus är inte en app som läggs till allt annat. Han är ett helt nytt operativsystem som formaterar från grunden allt som fanns tidigare. Den är inte min, den har jag lånat. Den är fantastiskt bra. För när Jesus flyttar in, när vi uppfylls av anden och fortsätter att fylla så blir ingenting som förut. Allt kan hända och allt kan vända. Och den processen fortsätter tills den dagen vi tar vårt sista andetag. Så det är inte så att det här bygget blir färdigt på något sätt. Det fortsätter. men... Det uppmuntrande är att det fortsätter, att det finns förändring. och Det är Herrens närvaro genom sin ande som gör att vi har något att berätta. För det är där förvandlingen sker. Johannes sa just här att det vi har hört, det vi har hört, det vi med, ögon, det vi med egna ögon har sett, det vi har skådat och rört med våra händer om detta vittnar vi, livets ord. Alltså Det är något påtagligt, någonting konkret, någonting som händer, någonting som vi kan berätta om. En förändring som kan synas. Guds närvaro i och bland oss är allt. Och Mose förstod detta. Han förstod detta vid en kritiskt tidpunkt i folkets vandring i öknen. Jag nämnde om de här fantastiska gudsuppenbarelserna. Mose hade varit på berget, han hade tagit emot lagen. Alltså när vi läser om lagen i Gamla Testamentet så är det, alltså det är så att Gud kan vara närvarande bland sitt folk. Det är därför lagarna finns. Han, han sätter spelreglerna så att han kan vara närvarande. Det perspektivet är väldigt fascinerande tycker jag. Men han är där uppe, får lagen, kommer ner och så ser han vad som har hänt. Han möter guldkalven, han möter, ja, men vad är det med er liksom? Han krossar tavlarna, sliter sitt hår om han hade något. och... Vad hände med er? Har ni inte fattat, har ni inte sett vad som händer på berget? Och i det så finns det en konversation mellan Mose och Gud i Andra Mosebok kapitel 33 där det Gud hotar, nej men ja, jag är inte med folket längre. Ja, jag kan vara med dig Mose men inte, inte det här folket. Se vad, de, se vad de gör. Men då säger Mose så här, den andra Mosebok 33, 15-16, att han, Mose, svarade om din närvaro inte går med ska du inte alls låta oss dra upp härifrån. För hur skulle, hur skulle man kunna veta att jag och ditt folk har funnit nåd för dina ögon om inte genom att du går med oss så att jag och ditt folk utmärks bland alla andra folk på jorden. Mose vädjan var för folket, inte han själv. Ja, han hade fått en liten speciell deal med Gud där. Nej, inte mig, folket. Du måste gå med folket. Och Gud lovar att han ska vara med folket. Och för med Mose insåg här att det som skiljer oss det som skiljer oss, inte vår storlek, inte hur duktiga vi är. Det som skiljer oss från alla andra är närvaron. Din närvaro Gud. Inget annat. Guds närvaro särskiljer oss från allt annat. Och det leder mig till den andra punkten. För du är räddad till gemenskap med andra efterföljare. Du är räddad in i gemenskap med Gud, ja, men du är också räddad till gemenskap med andra efterföljare. Återigen, Johannes här från första Johannesbrevet, Det vi har sett och hört för vi för er för att också ni ska ha gemenskap med oss. Och vår gemenskap är med Fadern och hans son. Jesus Kristus, detta skriver vi för att vår glädje ska bli fullkomlig. Det finns inte så mycket utrymme för, för soloresor. Det finns utrymme för solresor men inte för soloresor. För överallt där de goda nyheterna om Jesus förkunnas och människor kommer hem igen och in i närvaron formas grupper, församlingar. Vi ser det i Nordafrika, vi ser det i Mellanöstern, vi ser det i Asien, vi ser det överallt där evangeliet har förkunnats så formas det grupper, så formas det församlingar. Vi behöver varandra därför att tillsammans är vi mer. Och Nya Testamentet har ett antal bilder här, eh, talar om Jesu Kristi kropp, vilket innebär samma sak, alltså den här mångfalden av, av olika lemmar, men det är Jesu Kristi kropp, det är han som är närvarande i sin kropp. Det talar om ett tempel där vi alla är olika levande stenar i det här bygget. Men det är återigen Herren Gud själv som fyller templet med sin närvaro. Jesus talar om vinstock och grenar Johannes 15. Han är vinstocken och vi är grenarna. Så det finns alla de här bilderna som, som kopplar det här att vi tillsammans med Gemenskaper med Gud. Och det innebär inte att man inte ska och inte kan erfara Gud själv i sin ensamhet. Det ska vi göra. Sök Gud i din ensamhet. Spendera tid med Gud i din ensamhet. Vårda den relationen i din kammare, i din ensamhet med Ordet i Guds närvaron. Vi behöver det. Men vi är också ett folk som förkunnar att Herren räddar. Vi är ett folk som förkunnar att det finns hopp på grund av Guds närvaro ibland oss. Vi är ett folk som bär härligheten. Det är vårt vittnesbörd. Och just den här närvaron ibland oss, den, den ger den gör att saker händer. Guds andes närvaro ger vårt vittnesbörd täckning. Alltså det vi själva rört vid, sett vid, hört. Substans. Och jag vet, det finns så många berättelser i den här salen. här, Så många berättelser. Den här samlade erfarenheten av, av tron som bär. Att under sker, liv förvandlas, det omöjliga sker. I svårigheter är jag buren och när jag tar mitt sista andetag kommer jag hem. Den här lokalen är full av vittnesbörd om att Jesus är på riktigt. Guds andes närvaro ger också vår kärlekssubstans. substans. Vi får del av Guds kärlek, vi förstår vad kärlek är, villkorslös kärlek. Vi fylls av kärlek och därför kan vi ge den vidare. Återigen, närvaron. Gud älskar. Vi erfar hans kärlek och därför kan vi ge den vidare. Guds andens närvaro ger också andens gåvor kraft. Andens gåvor som omtalas i både 1 Korintierbrevet 12 Romarbrevet 12 är för att bygga upp kroppen. Återigen inget solo här. Gåvorna är inte skilda från givaren. Där anden är, där är gåvorna. Närvarorna, närvaron gör gåvorna möjliga. Aktivera gåvorna, ge dem kraft. Där närvaron är, där finner du gåvorna. Guds andes närvaro ger också andens frukt sin sötma. Paulus talar om just andens frukt i Galaterbrevet 5 bland annat. Då säger han kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trohet, mildhet, självbehärskning. De här jobbiga sakerna. Som kanske fungerar bra här när vi sitter här. Men i en trafikkö eller i en krissituation i familjen eller något annat händer på jobbet. Eller var du en, en irriterande granne eller var du en möte liksom. så är det inte alltid så lätt att gräva fram de här, den här frukten. Men återigen, det är ett resultat av andens närvaro. Och här säger jag andens pågående närvaro, för återigen, vi är ett, ett, ett pågående bygge här. Det är inget vi klämmer fram, utan de blir synliga genom närvaron. Och den sista här, Guds andens närvaro ger världen något att se. Herrens närvaro ibland oss är det som riktigt talar. Den gemenskap i Apostlagärningarna 2 som David predikade om förra söndagen. Den gemenskap som delar allt. De här många tusen måste de ha varit, för det var så många tusen som kom till tro på precis den dagen. Den gemenskapen fungerar inte utan början av Apostlagärningarna 2 av att Guds ande utgjuts, av att Guds ande lever och är mitt ibland folket. Där fungerar det. Där blir Guds ande påtaglig i vår gemenskap. Så där Guds ande verkar, där händer det saker. Och vilket leder mig till den sista punkten. Och det är att du är räddad till att bjuda in andra i den här gemenskapen du lever i. Du är räddad till att bjuda in, att bjuda med. Följ med och se. I apostlarna 1 och 8 så är det ett av de sista orden Jesus säger till sina efterföljare innan han tas upp i härligheten. Och han säger så här till dem. Att när den heliga Ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Kraften som Jesus talar om här är aldrig skild från Andens närvaro. Vi håller inte på med magi eller om du bara talar de här, säg de rätta orden, orden i en rätt följd. Om du bara ber den där bönen så kommer det att hända. Nej. Kraften är kopplad till närvaron. Och den närvaron gör något med oss, den gör, den gör något ibland oss. De församlingsrörelser, missionsrörelser, Jesusrörelser vi ser i rader fram över olika delar av världen, som vi har sett i församlingens historia och som vi ser idag, föds ur precis detta. Gudsmöten ett resultat av Andens närvaro så att det flödar över. För där finns kraften, förmågan, allt vi behöver för att berätta om vad vi ser och hör ända tills jordens yttersta gräns. För Guds närvaro genom den heliga Ande kan inte hålla tillbaka. Den är, som en, den är som en å, den är som en flod. Om du har försökt dämma upp en, en, en å någon gång så är det väldigt, väldigt svårt. För den hittar alltid nya vägar. Den bryter alltid fram, den bryter alltid igenom. spelar ingen roll vad du, vad du försöker dämma upp den med. Om det inte är ett utlopp så kommer det att svämma över. Eller den hittar nya vägar. Kan inte stänga in, ostapart, Så är det med närvaron, med Guds närvaro. Paulus säger att Kristi kärlek driver oss. i en annan översättning, Kristi kärlek tvingar oss. Det som finns här inne, det som bubblar över. Jag kan inte hålla tillbaka det. Det måste ut, det måste finna ett utlopp. Och i en gemenskap där gudslivet märks, där källan flödar, då är det lätt att bjuda med. För då blir inbjudan 'Följ med och se!' Kom och se vad som händer. Följ med till hemgruppen. Se vad som händer. Hej, jag har några kristna vänner, vi ska, vi ska fika här. Följ med! Följ med till gudstjänst, följ med till Alfa. Följ med till andra saker som händer i den här byggnaden eller som händer i ditt hem. Följ med. Följ med, kom och se. Din berättelse har kraft. För Du är kopplad till flödet, du är inbjuden in i Herrens närvaro. Jesus som är källan och han bjuder dig att dricka djupt av anden. Och det finns så mycket för den församling som söker honom och som inser detta, den oerhörda rikedomen vi är kallade in i. In i närvaron, in i härligheten, andens närvaro. Det finns inget större, finns inget ljuvligare. finns inget som kan ersätta eller jämföras med Guds närvaro. Inget! Inget, inget. Om du har smakat det så vet du vad jag talar om här idag. Kanske Gud just nu påminner dig om, om perioder i ditt liv då det, var, då det var extra levande. Kanske du blir påmind av den smaken just nu, av den, det livet som pulserade inom dig. Kanske Guds ande påminner dig om det precis nu. Och han säger, det sker igen. Det sker idag, det sker igen. Kom och drick, kom in i närvaron, väck till liv. Men varför? Varför, varför, varför? nöjer vi oss så ofta med mindre med det som inte kan tillfredsställa, det som inte kan mätta det som inte kan släcka vår törst. Varför? Jag frågar mig själv det. Varför nöjer jag mig med mindre när allt detta finns? när du och jag är bjuden in i allt detta. Varför? Hör Herrens ord här från profeten Jesaja. Hör alla ni som törstar. Kom till vattnet. Och ni som inte har pengar Kom och köp säd och ät. Jag kom och köp säd utan pengar och vin och mjölk för ingenting. Varför? varför, varför, varför ger ni pengar för det som inte är bröd? Era inkomster för det som inte mättar? Hör på mig så får ni äta gott och er själ njuta av feta rätter. Vänd ert öra hit och kom till mig, säger Herren. Vilka källor dricker du ur? Sjunger din ande idag? Hör alla ni som törstar, kom till vattnet, säger Herren. Kom till mig. Och min bön idag är att Guds ande ska väcka ditt inre igen. Blåsa på glöden, lyfta din blick och fylla dig på nytt. Hålla dig så nära honom att du inte kan undgå att känna hur mycket han älskar dig, hur mycket han har för dig. Hur varm och innerlig och oemotståndlig hans närvaro, och hans ande, är. Han pockar på ditt hjärta dörr. Han har allt detta. Allt detta finns i honom. Och det är för dig. Han är för dig. Han är inte emot dig, han är för dig. Och han bjuder dig idag igen, in i närvaron. Det du igen får dricka, det du igen får ta emot. Och jag har en väldigt enkel inbjudan här mot slutet av gudstjänsten. Vi ska snart fortsätta att tillbe tillsammans. Sträck dig efter honom. Viska din längtan eller, eller roppa ut din längtan. Och kom fram om du vill att någon ska be tillsammans med dig. Lägga händerna på dig eller om du bara vill böja dina knän vid korset eller om du vill stå i bänken och ta emot Guds ljuvliga, härliga, oemotståndliga närvaro. Det finns ett flöde, det finns en uppfyllelse av Anden. Det finns tal för dig här idag, du som inte har det. Det finns Andens gå, vår Andens liv för dig idag. Därför att vår gemenskap är en gemenskap med Fadern och Hans son Jesus Kristus. För att vår glädje ska bli fullkomligt. Här är vi kommer till dig igen. Här är vi sträcker oss efter dig. Här är vi längtar, vi törstar, vi har smakat och sett och erfarit att du är god. Inget kan mättas med din närvaro, Herre. Inget kan fylla oss som du gör, inget kan beröra oss som du ger. I dig är vi hela. Du läker oss. Du renoverar oss. Heligande. tack för det. Kom, Herre. Kom, heligande. Kom, heligande. Kom och andas. Kom och andas liv. Kom och väck liv. Kom och väck liv. Åh, jag ber. Tänk att du andas på den glöd som har kanske falnat. Tänk att du rör vid det stråt som kanske är brutet. Du reser det upp. Du vänder det ansikte till dig som har varit bortvänt med dina kärleksfulla, goda, varma händer se ditt fullkomliga ansikte in i vårt med kärlek, med välkomnande. Tack att vi verkar just nu. Vi sträcker oss efter dig här. Vi söker dig. Vi söker dig, vi söker dig. ställa oss upp. Välkommen fram, välkommen och sök, välkommen och tillbe.